Sen har jag när jag kör bil kan jag skrika ganska ofta. Ditt jävla luder och liksom. men jag hinner inte göra så här. Du är också, du gapar och skriker något så in ja, åt helvete. Ja, men det är bara på människor som jobbar på Eniro 118 118. Och posten. Och på posten. Vad skriker på dem på riktigt? Ja, men jag ska säga med ett samtal då, så här. Det kostar ju pengar. Ja. Ja. Tja, jag vill ha ett nummer till ett fik som ligger på Hornsgatan. Det är ett jämnt nummer mellan 60 och 70 och det heter någonting med kringlan. Kan du fixa det? Ja, och så får man då istället då, det finns en matttvätt som heter kringlan, men den ligger på Norrmalm. Kan det vara något att göra? Jävla luder! Oh,